När det gäller uppfinningar så har Musse och gänget alltid massor av idéer. Vi ska ta en titt på de fem bästa uppfinningarna i Musse och Reise-gänget. Vi börjar med Musse och Långbens uppfinning. Presenterar! Vår vakna lätt på morgonen bil! Den här bilen innehåller allt du behöver för att starta din dag. Så ger det dig en dusch! Borstar dina tänder! Har du inte tid att laga frukost så klarar den till och med att göra pannkakor. Vilken bil! Efter det till den självkörande racerbilen. Vem är det som kör den tuffa racen? Ingen kör den! Racerföraren Inge! Jag tror jag känner honom! Ännu en fantastisk uppfinning från professorn. Så cool att den inte ens behöver en förare. Min senaste uppfinning behöver ingen förare. Wow, vad härligt, härligt! Och den kan göra mycket mer än att köra själv. Ja, hej på dig! Oj, kan den prata också? Sen till Långbens underbara och knasiga uppfinning, Långbenbensin. Hur ska det sluta? Det undrar jag också! Och kör man på mitt tokbränsle vet man aldrig hur det slutar! Långbenbensinen är full av överraskningar. Och det roliga är inte över än! En bensin så unik att den får alla att sväva ovanför molnen. Tokbränslet var häftigt! Nummer två på vår lista. Professor Ludwig von Ankas tänkarmössa. Vem som än tar på sig den här blir ett geni ögonblickligen. Vi vet alla att Långben är lite, ja, knasig. Men inte med den här mössan på huvudet. Svaret på den här enkla ekvationen är det här. Och en jordnöt. Åh, Långben. Du ser så smart ut. Det gör jag mer än gärna. Vi har sett både tokiga och smarta uppfinningar. Men inget imponerar mer än gängets racerbilar. De här racerbilarna är speciella. De är snabba. De är knasiga. Och nu har de något extra. Men jag vet ju vad vi behöver göra med din lilla resa. Supertrimma den! Superturbo! Ett specialchip gör så att de här bilarna blir superladdade. Det är lika enkelt som att trycka på en knapp. Nu när de är ännu snabbare och snyggare så kan inget stoppa de här fartdemonerna. Musse och gänget har haft en massa kul med sina påhitt. Men vilken av deras galna uppfinningar är din favorit? Är det komma upp på morgonenbilen? Den självkörande racerbilen? Långbenbensinen? Tänkarmössan? Eller är det gängets racerbilar? Se om du kan hitta några fler fantastiska uppfinningar i Musse och racergänget på Disney Junior. Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.